I början av 1900-talet var det vanligt att ungdomarna flyttade bort från Kimito. Städerna lockade med bättre levnadsvillkor och arbetsmöjligheter. I synnerhet många unga kvinnor flyttade till städerna och tog arbete som till exempel hembiträden. År 1906 grundades så Vrethalla skola för småbruk och egna hem i Kimito. Med skolan ville man motverka utflyttningen och erbjuda ungdomarna en möjlighet att stanna kvar på landsbygden. I skolan lärde man sig bruka egen jord och sköta om sitt eget hushåll. Det ansågs viktigt att alla kvinnor skulle lära sig att sköta ett hem. Skolan var till en början en internatskola med både pojk- och flickelever och den fanns då i ett hus bredvid Vrethalla ungdomsföreningslokal. Några år senare delades skolan upp. Flickorna gick då i Vrethalla husmoders- och trädgårdsskola under sommarhalvåret och pojkarna undervisades i lantmannaskolan på vintern. Adin Törnqvist gick i skolan sommaren 1954 då hon var 16 år. Hon bodde på internatet tillsammans med cirka 20 andra flickor. Det var ju väldigt spännande att komma bort hemifrån. Även om det nu var bara 15 kilometer hemifrån så var det ju ändå en annorlunda miljö. Och mycket glada flickor. Och man kunde ju alltid gå här ut i centrum på lite äventyr och så här. Bara man kom hem i tid. Senast 11 om det var någon dans eller så vad det kunde vara. Men annars var det nog redan 10-tiden som man helst skulle. Här sprang man inte omkring på kvällarna. Eleverna vid husmodersskolan fick lära sig allt som ansågs vara viktigt för att sköta ett hem. På läsordningen stod bland annat matlagning, bakning, konservering, trädgårdsskötsel, vävnad, sömnad, växtfärgning, hälsolära och barnavård. På skolan fanns tidvis även bin, hönor och grisar som skulle skötas om. Maten som lagades var präktig husmanskost, till stor del baserad på det man själv producerade i trädgårdslandet. Till exempel ärtsoppa, pyttipanna med svamp och stekta unghöns. Man lärde sig också tillreda kaniner. Man hade morötter och rödbetor och persilja och dill och precis allt vad man behövde i hushållet. Så hade vi ju grisar 2 stycken, Tuttan och Ingeborg. Det förhörde till det där småbrukarlivet att man alltid hade en gris. Det hade man väldigt mycket under kriget. Det blomstrade upp då för där fick man inte köpa någonting. Och det här var ju ganska snart efter kriget. Sen kom det då sådana här halva grisar så att man skulle få lära sig stycka dem. Adin Törnqvist gick i skola i den så kallade Sagalundgården som nu är huvudbyggnad i Sagalunds museum. Huset byggdes enkom för att fungera som husmodersskola efter att den gamla skolan hade brunnit ner år 1946. Skolan ägdes och drevs av Kimito ungdomsförening. På den tiden var Gertrud Ekholm föreståndarinna för skolan. Roligt var det. Jag minns aldrig att jag sörjde någonting, bara att föreståndarinnan och vi passade inte riktigt ihop. Hon grälade och jag var rädd. Ibland hade jag inte bakat bullarna tillräckligt förträffliga för man skulle lära sig baka också. Hon slängde alla mina bullar i ett hörn och så fick jag baka om dem. De var inte estetiskt sköna. Hon var inte bara tvär då den där. Gertrud, hon var arg. Lotta kallade vi henne förresten. Hon lär spöka ännu här på vinden. Hon hade såna här, kryckor som man håller i och så är det en sån här stöd här bakom. Och man hörde det där kling, klang, kling, klang, kling, klang. Så man hörde alltid när hon kom i alla fall. Här bodde jag när jag flyttade till Kimito. Tua Bergström kom till skolan år 1967 som ung nyutbildad hushållslärare. Här är en liten sovalkov med en garderob. Och det var mitt riktigt privata. Jag hade draperi för här. Och det. Hon jobbade som lärare vid skolan i totalt 8 år. Till en början hade hon bara en kollega, men så småningom fick de också en hjälplärare till skolan. Det var en verkligt rolig tid, men omåttligt arbetsamt. I början när jag var ensam och ogift, inte hade barn, så då
gick jag helt och hållet fullt upp i det här arbetet. Vi hade långa dagar. När jag började jobbet här den 1 maj, så min första lediga dag var till midsommar. Och de här dagarna, arbetsdagarna, det började 7:00. Då ska man vara i köket med flickorna. Och vi slutade 8:00 på kvällen. Och varannan vecka så fortsatte jag efter 8 att vara dijour för internatet här. Så jag bodde här oberoende om jag var gift och bodde annanstans. Alla gånger nästan hade jag barnen med, det vill säga en son. Och vi bodde i ett litet kyffe här, ett rum som saknar garderob. Och det betyder ju att man måste samtidigt se till att flickorna inte förde för mycket ljud och att min baby inte skrek. Det här var flickornas vardagsrum. De fick inte ha gäster på rummen sina, så här samlades flickorna också om de var utan gäster. Så här var liv och rörelse och skratt. Och de satt och handarbete och de satt och gjorde vad de gjorde och läste. I början av 70-talet ändrades innehållet i skolans kurser delvis. Timmar i huslig ekonomi och nya ämnen som familjekunskap och arbetseffektivitetslära infördes på schemat. Och också att handskas med pengar. Det var något som vi var väldigt noga med att lära eleverna. Hur man handskas med livet och med pengar och med hem och hus och barn. När det samlas så många unga flickor på ett och samma ställe är det inte alltid så lätt att hålla unga kavaljerer borta. Tua har flera minnen av nattliga kavaljersbesök. Jo, vi har just brandsteget upp till andra våningen till internatet. Och nu var det ju alltid då man fick köra ner dem därifrån. Och en gång bland annat så, det var sent på natten som jag hörde något ljud. Och så gick jag och tittade och då hängde där, var det 3 pojkar eller något sånt här. Och jag tänkte att nu tar jag dem i nackskarven. Och så sprang jag i nattpajton ut i Sagalundparken och försökte få tag på de här. Och efteråt gick ju rykten om att fröken, hon springer i nattsärken och jagar pojkar på natten. Men man måste ju hålla ordning. Det var 23 flickor och 26 som mest. Så att man måste ju ha ordning. Totalt har över 1500 elever fått undervisning i hemmets och trädgårdens skötsel under de 80 år som skolan var verksam. År 1987 flyttades skolan till Brusaby och bytte småningom namn till Brusaby yrkesläroanstalt.